Vi ringer Schüller, vi ringer Askis, vi samlar gruppen, vem ska hålla tal. Och utifrån en hel dags spånande så var resultatet det här. Vad är det? Västra och alla som är fantastiskt kul att vi fick komma. Jag tänkte säga nu i dagen låt att om ni tycker att det låter bra så får ni gärna sjunga med. Men ni betyder fantastiskt mycket för oss. Vi hoppas att ni längtar till vintern. Ja! Enormt! Vi har lite mer att bjuda på. Så sjung med om ni tycker att det är bra. Fortsätt! Gasa lite, Erik! Erik! Gasa lite! Gasa lite! Är det inte nyförvärven något att köra? Ja, våra nyförvärv vill ge någonting tillbaka till er. Så när de sjunger så svarar ni. Har de fått av oss?
Joel. Stora